Hallå, hallå! Det var Joel här igen från Vapefan och den här gången är det självklart en ny recension på gång. Och idag ska vi snacka lite om det, en fortsättning på det jag snackade om sist, nämligen Ideal Monsters nya juice line här. Och den här gången är det denna, det är Jobarb heter den och enligt tillverkarna så är detta rabarberyoghurt, vilket låter minst sagt udda, men vi testar väl. Kör denna på Pegasus mod på 30 watt med 0,5 ohms coil och den smakar riktigt bra den här. Även om just rabarber har aldrig varit förtjust av, inte ens som barn, men den här var riktigt god och den påminner väldigt mycket i yoghurtsmaken om en annan juice jag recenserade för några månader sedan som heter, den heter kort och gott yoghurt av ett företag som heter Flavis och den här alltså Jobarb är väldigt snarlik i smaken. Jag tycker inte den här rabarbersmaken är särskilt påtaglig så, utan den smakar helt enkelt väldigt gott som vanlig yoghurt som du dricker till frukosten. Och precis som förra jag recenserade från Ideal Monster, det var ju den här Peanutty Bar, så är denna också en given köprekommendation faktiskt. Även om jag inte skulle ranka den riktigt lika högt. Det här är ju inte på något sätt någon ADV, men det behöver det heller inte vara, utan det är en sån här juice som du kan njuta av någon gång ibland. Vad får den då för betyg? Ja, betyget landar på en 8 kort och gott den här gången. Och det finns inte så mycket mer att säga om denna saken. Utan mer än att det är ett antal andra juices från Ideal Monster som jag också kommer att recensera framöver. Ja, det var det hela. Hej för den här gången.